Skatten på ISK ska återställas nu! Häng med här. Vad händer här? Varför demonstrerar du? Jag slåss för bättre villkor på sparande. I Tidavtalet så aviserades ju ett fribelopp på de första 300 000 sparkronorna. Men inte bara det, utan politiker från regeringsunderlaget, ja, de betalade också om en generell skattesänkning på ISK. Vi är Sveriges sparvänligaste parti. Vi vill att de första 300 000 på ISK ska vara skattefria. Och vi vill sänka skatten på ISK. Vi tycker att den senaste skattehöjningen ska rivas upp, så man går tillbaka till 0,75 istället för 1%. Då. Vi vill ju sänka skatten, rulla tillbaka den här skattehöjningen som den här regeringen har infört. Och du tycker inte att regeringen agerar på detta? Nej, det kan jag ju inte säga. Hittills har ju ingenting hänt. Och det här är ju trots att skatten har stigit på grund av att räntan har ökat och människor har fått det allt tuffare i sin privatekonomi. Och vad ska du göra nu? Jag har försökt väcka engagemang genom att demonstrera, men nu har jag också startat en namninsamling. Skriv gärna under om du också stöttar kampen för bra villkor på sparande. Jag kommer att lämna in alla era underskrifter till Finansdepartementet. Tillsammans kan vi påverka. Skatten på ISK måste återställas.